Studieallsvenskan Europa kommer till er tack vare nya Expect. Precis så är det, Biro. Och utan vår fantastiska huvudsponsor hade inte den här resan eller det här avsnittet varit möjligt. Så är det. Så tack Göteborg och tack nya Expect. Studieallsvenskan Europa har tagit sig till Göteborg. Så det är hemskt av Biro. Äntligen så är vi i Göteborg och här ska vi naturligtvis ta oss runt på stan. Vi ska också kolla fotboll. Jag tänkte att vi skulle börja med att vi skickar Hugo till fotboll helt enkelt. Exakt så. Det är mycket bra fotboll i Göteborg, måste vi kunna säga. Så är det. Många olika lag som är olika bra. Exakt så. Ja. Men ni ska få hänga med Biro på en vandring genom Biros Göteborg helt enkelt. Ja, exakt. Vi har inte så många minuter på oss. Det blir en del av Biros Göteborg. Men de välvalda delarna får häng med. Men här, fast här borta hade de ju då bensinmack där man kunde hyra moviebox. Låret. Spårvagnen då, den här skiten gick. När jag bodde här borta, vi ska bort dit sen. Då gick det inga spårvagnar här. Sen började de bygga de här jävla broarna och så la de spårvagnslinjerna. Och sen gjorde de så här från ett år till ett annat när man var borta. Vi låter trean gå ettans väg och ettans väg och treans väg. Och det hänger ihop lite med hur de gjorde det här. Det är ju nya Ullevi då. Eller gamla. Ja, eller gamla. För det är ju första Ullevi som då byggdes till VM 58 som alla vet gick i Sverige. Men då fanns gamla Ullevi som är rivet nu. Och som de byggde nytt 2007-2008 och döpte till Nya Ullevi. Till en torsdagskvällsmatch. Då var jag på plats och såg ÖIS vinna med 4-2 mål av Sören Börjesson för övrigt. Fruktansvärt bra mål. Blåvitt som hade ett otroligt bra lag då. Det var Bröderna Holmgren, det var Röde Ruben som han kallades, vaktmästare. Röstade på KPMLR, bara en sån sak. Ruben Svensson. De hade ju Torbjörn Nilsson, de hade Glenn Hussein, Conny Karlsson. Det var Thomas Wernersson, hur många bra folk som helst. Och så kommer ÖIS med Sonny Karlsson och Janne Hidebratt och Göran Ramstedt och de här jävla brandmännen och skit. Vinner första med 4-2 på torsdag kväll. Sen får man gå och vänta och vara nervös till söndag lunch då de spelar och då vinner Blåvitt med 3-2. Men då har ju ÖIS vunnit första med 4-2 och vinner SM-guld här inne mot Blåvitt under Blåvitts storhetsperiod. Och vinner ett SM-guld för Örgryte. Så det var ju fantastiskt. Stod man där 13 år gammal och jublade och hoppade och fick man gå ut och fira med de här 130 andra ÖISarna som var på plats. Lite fler var ju. Men det var ett fint minne. Ja, men min relation till Göteborg är så här, men det är också när jag åkte med Hugo och Filip eller när man landar i Göteborg så säger jag nu stadens son eller så här, måste vara skönt att vara hemma. Anledningen till att jag lämnade Göteborg för att hata mig här, det var det som var anledningen till att jag drog härifrån. Det var inte en jävla människa som brydde sig. Men Göteborg är en fantastisk stad på det sättet att det är både kajal och ett litet svart hjärta under ögat och tårar och rivningskåkar och broder Daniel och Anders Götberg. Och det är liksom Ingvar Oldsberg och som dricker grogga på löpan när de möter på Sveriges Radio. Liksom. Så Göteborg är hela det spektrat och det är det som är fint med Göteborg. Men det kommer sällan fram hela spektrat så folk har inte tid. Ja, men jag bodde precis uppe vid här ett tag också. Så varje morgon när man vaknade så kunde man titta ut och så drog man en kaffe och så tänkte man att man tittar ut genom fönstret och ser man den där skylten. Det fina med det är att när man ser den här skylten och tänker på döden tillräckligt många gånger, vad händer då? Jo, man tänker på livet. Ja, men då är vi på en ska gammal brottsplats. 95, 23 år gammal, separerad från första separationen av många i livet. Hamnade så småningom då uppe i en port här uppe i det här bruna huset på 21 kvadratmeter. Vilket jag första kom in, det är som en jävla skog. Det är som att du vet, lägga in sitt liv i en skolåda. Jag tänkte, aldrig i helvete, jag stannar här. Stannar inte en kvart här. Aldrig jag stannar här inne. Hur fan gör man liksom för att överleva den här skiten i ett dygn? Alltså. Jag blev kvar i 9 år där inne. Just det, sen jag var ju svartsjukt. Jag var ju en tjej, jag hade ju dumpat mig. Kan ju ta, det är ju bara att köra liksom. Du kan kalla henne Camilla, för du vet hon fortfarande. Hon gifte sig, eller ja, skitsamma. Men då hade de, min telefon var ju inte ikopplad. Det var ju på den tiden man hade ikopplad telefon. Det fanns inga mobiler på den. Men då låg det en kinesisk restaurang där som en indisk nu. Så jag hade en massa mynt som jag gick och ringde henne hela första natten. Eller nätterna. I några veckor. Tills det gick över. Nu går de in där, så nu går vi in där. Nu kommer tjena.
Det är roligt. Jag borde ju, alltså, jag går in. Jag borde ju 95, så jag, nu är det, när jag går in. Nu gick man in här, sen var det ju här inne. Och sen hade vi en jävla gård här. Jag bodde här för länge sedan, så vi går bara och filmar lite på. Tack. Här var ju, så hade vi lite grillfester och skit här. Jag var ju aldrig bjuden, men jag satt ju med ändå med min tetravin. Som var, tetravin var ju nytt öppen, så har en tvättstuga inne. Vi går in här och kollar, för att det var ju... Stort. Det är absolut läskigast det om den som bor där nu tittar ut. Det här var ju långt innan någon överhuvudtaget knappt visste. Alltså det var ingen som visste vem jag var. Det är knappt någon som vet det nu heller. Men framförallt inte då. Men då hade man alla namn stod uppradade här. Så då plockade jag bort min namnskylt. Ifall någon skulle... Mina polare sa, men det är för fan ingen som vet vem du är eller vart du bor. Liksom, och måste ta bort namnskylten. Ifall någon och så vidare. Så att det är ju jävligt, som Lars Winneberg sjunger, ett bra sätt att bli ensam på. Ta bort namnskylten fast ingen vet vem du är nere vid dörren. Det är också en spårningslinje som inte ska gå. Jävla. Men en gång fick jag faktiskt Göteborgs stads förtroende och var vårdtalare. En fin jävla grej som var sån här, oh, ja, men det var ju Sonja Edenbratt och du vet, Sten-Åke Cederök och Thomas von Brömsund och Glenn Hussein och de här gubbarna, du vet, som körde den här skiten, du vet. Och sen var det jag 2002 var väl så där. Vårtal måste vi kunna. Men vi gick på krogen efteråt. Var det en bra kväll då? Ja, för fan. Ja. Nej, det var ingen bra kvällfest. Min tjej lämnade mig och drog till Spanien på morgonen. Va? Hanna drog till Spanien på morgonen faktiskt. Kom en tidig taxi där med mina böcker, flera av dem faktiskt. Hon kom hon skulle till Salamanca och ta danskurser. Det var det sista jag såg. Så hon drog första maj och det här var på Valborg då. 02, det var inte så jävla roligt faktiskt. Men det vi kolla, vårtal. Ja, ja, för fan. Jävla antiklimax. Jävla antiklimax. Nej, men nu är vi ju på Avenyn. Det är ju, alltså, som göteborgare är man ju lite, det är ju lite, den är lite överskattad. Det är en jävla gågata liksom, något längre än vanliga och sen har det blivit en aveny. Men när man var riktigt cool så hängde man ju inte där, för det här var ju, du vet, konstigt folk från Lindom och skit i utsvängda brallorna, jävla loafers med soft, du vet, med jävla tofsar och skit på. De gick upp och ner, vi andra var ju i skumma ställen. Det var även där som jag bestämde för att flytta ifrån. Då hade vi en pressrelease på en bok som jag skrev 03 och så bjöd vi inte journalister. Och alla var det Kalash ni kommer? Nej, det var året efter, två år efter, Landet utanför. Det var en bra bok faktiskt. Och så bjöd vi in, och det kom inte någon. Inte en jävla murvelhelvete kom. Inte en enda. Inte någon. Ingen var där. Så jag frågade min förläggare, vad fan är det? Har du varit med om det här innan? Han sa, nej, det har jag aldrig varit med om innan. Fuck you, så jag rusade ut därifrån och sa, flytta. Nu måste jag fan flytta. Och ett halvår senare packade jag två Ikea-kassar och lämnade mig i jävla stan. Vad var grejen med kometen då? Varför var det här så? Nej, men det var ju, de hade billigt pris. Det var ju som studenter först. Och man har hytt sen dess, det får vi se. Ja, ja. Men det är ju han, vet han där. Leif. Mannergubben där var med. Mannerstöd? Ja. Det här är kanon. Det är väldigt gott. Det är gott. Mycket gott. Fan, vad du. Men vi måste ha... Ja, ta den. Kan jag göra din? Ja, ja, den ska jag. Alltid drömt om att få göra sådär. Ingvar Oldsberg gjorde alltid sådär. Så kramade han sina händer och sa, ja, nu ska vi se, nu ska vi se. Så var det mycket folk som åkte i sådär rutschkanor ner i poler och sånt där. Och skojade emellan ute på programmet. Ja. Ja, ja, kan man nästan säga att det här... Ja, det var en liten skärva birro i Göteborgstårtan. Men nästa avsnitt blir det en helt annan grej. Då är det mer fotboll. Vi ska träffa tidigare IFK Göteborg-profil. Patrik Karlsson Lagemyr. Just det. Som ska ta oss med bland Göteborgs fotbollen helt enkelt. Han har ju varit i Häcken bland annat. Och, ja, men ska berätta sitt Göteborg. Så håll utkik efter det avsnittet, för det kommer snart. Tack så länge.